Shall we get him out? Mm-hmm. 15 there. Jag trycker igång dig nu. Start 120. Höger 3, halv lång. Till vänster 3 minus 30. Vänster 3, 30. Höger 5, halv lång 50. Pass upp, vänster 4 minus överkran i höger 2 minus. Lite halvdum, 60. Vänster 3 överkrön, halv lång, nyper 2 plus och öppnar 50. Vänster 3, höger 2 plus 40. Höger 3 plus överkrön 60. Vänster 4 plus överkrön. Krön till vänster 4 plus 100. Höger 3, 100 över krön. Höger 5, 100. Vänster 5 över lyft, 100. Vänster 5 över krön, ner 100. Vänster 3. Ner 100, vänster 3. Kom igen. 80, pass upp krön i höger 3, 200. 80 meter, pass upp krön i höger 3, 200. Höger 5, halv lång över långt krön, 80. Höger 6, 200. Höger 3 plus, halv lång. Vänster 3. Som är höger 3, 80. Krön 40. Höger 4 plus över krön, 40. Krön till sen vänster 3 i väg själv. Till vänster 4 minus 180. Vänster 5 halv lång 120. Krön i höger 5 120. Dubbelvarning, litet krön 20. Sen vänster 2 minus över krön, träd ytter. Höger 2 öppnar en nyper 2 plus halv lång. Öppnar en nyper 2 plus här, halv lång 60. Nyper 2. Krön 80. Höger 6, 60. Krön 30. Vänster 4, lång 120. Sen höger 3 i vägskäl sen. Sen höger 3 i vägskäl är 40. Vänster 5, halv lång över krön till höger 2 plus halv lång 60. Vänster 4 minus över krön, nyper 3, 30. Höger 4 minus, halv lång, 80. 4 minus, halv lång, 80 här. Litet krön. I vänster 4, halv lång, 200. Krön, höger 4, halv lång över litet krön, 180. Höger 4 plus. Lång, nyper 3, 150. Vänster 4 minus, halv lång, öppnade nyper 3, lucka, 60. Krön 60. Krön ner, 40, höger 3, 200. Får något vänster iväg själv. 50. Kom igen, ni på. Höger 5 minus över krön, 60. Vänster 4 över krön, 50. Höger 5, 80. Vänster 4 plus, öppnar över krön, 30. Höger 4 över krön. Vänster 4 plus, halv lång, 80. Sen, höger 3, 120. Vänster 3, 50. Höger 4, 100. Pass upp, krön i öppen vänster, 1 i väg själv, lucka, 100.
vänster 4, till höger 3 minus över krön, till kort höger 3, sten inner 100. Långt krön, höger 4 plus, vänster 3, 50. Höger 5 över krön, i vänster 4 plus, öppnar över krön. Vänster 4 plus 60, höger 6, 60. Höger 5, 150. Krön i höger 4 minus 30, pass upp, vänster 2 minus över krön. Diker ytter, kicks 250, triangel här. Höger 3, 100, där uppe alltså. Höger 3, 100. Vänster 4, höger 4 plus 60. Vänster 4 till höger 4 minus över krön 80. Vänster 3 plus halvlång över krön, tillpass upp, höger 2 sten inner 100. Höger 2 här, sten inner 100. Höger 4 plus halvlång krön, vänster 3 plus halvlång 50. Sen öppen höger 1 i vägskäl. Sen öppen höger 1 i vägskäl här. Vänster 4 minus 80. Kom igen, kliv på. Vänster 4 halvlång över krön, ner 100. Höger 2 minus. Höger 2 minus där nere. Vänster 3 plus 60. Vänster 4 minus halvlång, nyper 1 i vägskäl. Här, nyper 1 i vägskäl. Kom igen. Upp till höger 2, 180. Höger 2 här, 180. Höger 4 minus till vänster 3, halv lång, 40. Höger 4 plus över krön, nyper 3 plus, till sen vänster 3, 60. Till sen vänster 3 här, 60. Vänster 4, halv lång, 50. Pass upp, vänster 3 minus över krön, smal. Vänster 3 minus över krön, smal här. Höger 4, halv lång över krön. Till höger 4 över sprätt. Krön i höger 4 minus halv lång, vänster 2 minus en. Höger 4 minus halv lång här, vänster 2 minus 50. Litet krön i höger 3. Lunge. 50 här. Litet krön i höger 3 sen här. 40, easy. Pass upp, höger 4, krön ner, vänster 2 halv lång lucka. Vänster 2 halv lång lucka. Höger 2 minus öppnar. Till krön 50. Vänster 3 till höger 2. Vänster 3 till höger 2 här. I vänster 4 över sprätt. Till vänster 4 över krön. Pass upp 20. Osynlig höger 2 minus. Vänster 2 minus. Nyper 1 sen sten inner. 2 minus nyper 1 sten inner här. Nyper 1. Höger 3 plus krön i vänster 5. 80. Pass upp, se vänster 3 minus över krön, halv lång. Höger 2 halv lång, sten inner sen i vägskäl. Vänster 3 minus sten inner 30. 3 minus här, sten inner 30. Krön i vänster 2 halv lång, sten inner. Höger 2 sen 120. Höger 2 här 120. Vänster 4 plus halv lång 40. Vänster 3 minus. Vänster 4 plus över krön, halv lång 40, vänster 3 minus. Till kort vänster 4 plus över krön. Till kort vänster 4 plus över krön. I höger 4 plus 50, höger 3 lång, nyper 2 plus här. 50. Vänster 5 över litet krön, 60. 2 plus. Vänster 5, 60 sen. Vänster 4 plus 60. Höger 4 minus öppnar, halv lång och nyper 3 plus. Här 100. Vänster 3 över krön, halv lång sen. Vänster 3 över krön, halv lång där. Så höger 3 sen, 80. Vänster 4 minus över litet krön, 60. Höger 5 minus, vänster 4. Höger 4, vänster 5 över krön, 40. Vänster 5 över krön, 40, sen höger 3, 30. Vänster 5 minus över krön, tippas upp. Vänster 2 plus över krön, smalt. Vänster 2 plus över krön, smalt här. 80. Vänster 5 över krön, 60. Vänster 4 över krön. Höger 2 öppnar över krön. Höger 2 öppnar över krön. Vänster 3 över krön, 40. Vänster 4 minus 80. Pass upp, vänster 4 över krön. Nyper 2 plus över krön.
Vi är på 2 plus över krön här, 60. Höger 2 minus öppnar halv lång. 2 minus öppnar halv lång här. Vänster 3 över krön, nyper minus. I höger 4. Vänster 3 över krön, nyper minus. I höger 4 till höger 2. Till höger 2 här nere sen. Krön i vänster 2 över krön. 50. Vänster 2 över krön här, 50. Höger 4 plus över krön, i vänster 3 minus. 50. Sen höger 3. Vänster 5, halv lång. 60. Krön 50. Höger 5, vänster 5, 80. Vänster 5 över krön, nyper 4 minus över lyft, 50. Höger 5, vänster 4. Krön till vänster 4 över krön, till höger 3, halv lång. Höger 3 sen halv lång här, 40. Vänster 4 minus, halv lång, litet krön i höger 4 minus, halv lång, 30. Vänster 2 plus. Vänster 2 plus, här nere. Sen är det höger 3, krön, mål. Vänster 5, 80. Krön, stopp, kort uppbromsning. Bra tempo. Bra tempo. Härligt.